Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är vi här tillsammans med Mad Lady och jag har fått hem 5 olika outfits som jag ska visa för er. Och jag är så taggad för att allting är skitsnyggt. Liksom den här. Jag skulle aldrig haft på mig den här om jag inte fick hem den. Men alltså hur snygg är den inte? Alltså det är så mycket saker som jag vill visa. Mad Lady har just nu Singles Day som de firar på hemsidan. Ni har en rabattkod här som är Senefer som ger er 5% rabatt på alla kampanjer som är. Och de här kampanjerna är mycket bättre än Black Friday-kampanjerna. Så outfit nummer 1 är den här outfiten. Och då har vi alltså de finaste av de finaste byxorna. Och det är vinylbrallor. You look good. Alltså de är så snygga. Alltså de sitter som ett andra lager hud. Man blir lite nojig när man tar på sig dem först för att man tror inte att de ska sitta. Men sen så kommer de upp dit och då sitter de. Då sitter de, gumman. Över så har vi en stickad tröja som har en jättefin slit. Vilket gör det så snyggt att ha liksom just de här brallorna till. För det blir liksom något som händer. Och så har vi den här mössan att matcha till brallorna. Nu är det ju kallt ute och då måste vi ha en jacka. Alltså det här... Jag kanske inte... Nu ska vi se. Jag hade nog bangat hatten på det här. Eller vad tycker du, Madde? Kan inte du kommentera lite? Jo men tack, Joel, vi bangar hatten. Vad skönt att du sa det. Ja. Jag har tänkt på det. Alltså, den var fin tills du tog på dig jackan. Jag kände också det. Mm. Alltså, den här funkar ju hur bra som helst. Mm. Snyggt att matcha till tröjan. Men alltså den här var ju snygg som satan. Och jag vet att det är så många av er som hade passat i de här hattarna. Men utan jackan Outfit nummer 2 är nog min favorit. Den var så wow. Nej men alltså den är så fin. Nej men alltså jag tror inte ni förstår, den är så jävla snygg. Nej men alltså jag är så positivt överraskad. Jag tänkte att den här kan nog vara snygg. Eller så kan den vara skitfull. Men alltså den är så snygg. Mm. Kortklänning i såhär fejklöder. Och sen har vi en fin liten hårklämma. De har ju så många olika motiv. Men jag tog ju boys. Varför då? Snälla då. Men varför tog du inte girl? Girl power, du tog boys. Nej men gud. Marcello. Nej men hon hoppar på SR-tåget. Man kan också alltså göra lite former runt din midja. Former. Och det är ju, det gillar vi. Så man kan ju faktiskt bara sätta dit liksom en liten kedja och så har du fått. Nej men alltså wow. Ja, men kom lite, igen. Såhär, snyggare. Alltså bara lite festligt. Wow. Ska du ut ikväll? Ska du till Spy Bar? Nu har jag filarsänger. Vita och fräscha. Det här är lite mer så här klint, lite mer enkelt. Så fint. Okej. Kör vi vidare till nästa outfit. Prallens on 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 prallens on. Du är en orten tjej nu. Och med fila skorna. Kolla på dig. Alltså helt ärligt så tyckte jag faktiskt om det här. Och jag har båda plaggen i medium. De är väldigt rymliga för att vara medium. För i vanliga fall så har jag medium i storlekar. Och det här känns, alltså det här känns verkligen bekvämt och rymligt. Så skönt. Alltså jag kommer inte vara i kontoret i det här typ varje dag. Sen har vi en jacka till. Alltså jag är så taggad på den här jackan. Tycker ni om den, gummor? Gummor och gubbar. Vad står det på den, Carl? Vem är Carl? Nu ska vi se vad det står. Det står... Kappa. Canny. Carl Canny. Carl Canny. Carl Canny. Alltså jag är verkligen inte en person som... Men det är typ en gillar jacka rött. I bomberjacka. Exakt. Nej men det var jättesnygg. Alltså wow. Hur cool är den inte? Jag tänkte den här skulle vara ascool till den här outfiten. Alltså det här är så chillat. Det här är verkligen så här... flygplansout. Ja, jag kände också det. Nu är du snygg på flygplanet. Det är jävligt viktigt att vara. Det är bara att ta resväskan och så åker vi till Aruba. Aruba? Jag vill åka till Sri Lanka, tack. Nej, men det här är så snyggt. Alltså, det här gillade jag jättemycket, faktiskt. Tell me I'm garbage, I'm going through something. That's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. A phone and affection, I summon and dub it. Why you be all my... Outfit nummer 4. Supermysig. Det här är ju verkligen en perfekt höstoutfit. Med ett par typ strumpbyxor. Eller bara en hemma outfit. Du kan köra med eller utan skärp. Vad tycker vi?
Wow, wow. Alltså jag älskar ju såna här stickade klänningar. Det är ju livet. Nej, men alltså... Och den är liksom lång i ärmarna. Den är så här stor i ärmarna också. Alltså jag bara nej, men alltså wow. Och den sticks inte heller. Den ser jättemysig ut. Mm. Nej, men så här kan man se ut en vanlig tisdag liksom. Torsdag. Ja, nu är det ju torsdag. Fredag, men jag tänker om man... om du tänker en tisdag morgon. Om jag tänker mig en tisdag morgon. Det härliga med den här outfiten tycker jag, det är att den är så enkel. Du sätter ju på liksom en klänning, ett skärp, ett par skor och du är klar. Och du är liksom finito. Ja, det är så jävla trevligt. Ja, alltså... Det... Alltså jag är astaggad på den här outfiten. För att... Det här kommer jag prata lite mer om senare. Men jag har ju fått en outfit skickad till mig från Melina Kriborn. Som är en, för henne en power outfit. That we different, you riding, I double my. Don't do discussions on bragging about honeys. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the buggin'. And I'ma need all of my dollars on... Det här är ju den sista outfiten som vi ska pröva innan vi hoppar på Melinas power outfit. Och det här, alltså egentligen alla plagg som jag visar upp idag är ju för mig power outfits. Men den här outfiten framförallt tycker jag skriker väldigt mycket så här girl power. Den är så snygg, alltså. Alltså den här är så snygg. Wow. Alltså nu har ju jag inget speciellt under. Oj, men... nej men gud. Vad var det för min? Den är så snygg. Alltså jag tänker bara med en bralett under. Alltså den här jackan är så snygg. Nej men alltså jag dör. Jag nej, dör faktiskt och gott uppstår. Så himla fin. Och framförallt den här kjolen också som är också white contrast med de här sömmarna. Matchar superbra till jackan. Alltså det är bara helt fabulöst. Okej, men alltså jag är så taggad på att hoppa in i... Okej, här har vi outfiten. Här har jag ett kort och sen så har jag hennes lilla meddelande till den här outfiten. Då har han skrivit: i denna outfit känner jag mig som en stark och självsäker powerwoman som gärna vill dela den känslan med dig. Hoppas du kommer tycka om den lika mycket som jag gör, Melina. Här står det också någonting. Senfer: denna power woman outfit är speciellt uttagen till dig av Melina Kriborn. Förlåt om jag säger fel på efternamnet. Hoppas du gillar den och känner samma power som vi gör. Alltså jag måste säga att den här kjolen vet vi ju redan att vi gillar. Men den här toppen, den var så fin. Den är kroppad. Alltså men typ lite puffarm, den är jättefin. Alltså wow. Superfin, det här är en bra outfit. Sen så har vi självklart lite smycken till som Melina valt ut. Då har vi ett par golden hoops. Och sen ett stjärnhalsband. Örhängena stor, diggar jag. Men alltså den här tröjan var så fin. Alltså jag är så nöjd. Vilken... Så glöm nu inte att det är Singles Day på Mad Ladies hemsida, där de firar med jättefina erbjudanden. Och med min kod Senefer så får ni ytterligare 5% rabatt på alla kampanjer som är där. Och de här erbjudandena. Säger man så? Ja, de här erbjudandena. Ja, erbjudandena. Gud, man kan säga. De här erbjudandena. Men gud. De här erbjudandena. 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 Erbjudanden. De här erbjudandena. De här erbjudandena. De här... De här erbjudanden är mycket bättre än Black Friday-erbjudanden som kommer senare i november. Så jag vill att ni går in och kikar. Passa på att handla om ni hittar något snyggt med min rabattkod. Tack för att ni har tittat på dagens video, så ses vi i nästa. Puss och kram! With your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson that's worth it a while.